Herr talman! Sverige slits isär. Jag vet inte hur många av de olika talarna i den här församlingen som har använt sig av det uttrycket idag. Jag tittade tillbaka lite och konstaterade att jag redan i mitt allra första anförande här i den här kammaren, november 2010, använde just de orden, Sverige slits isär. Och sen beskrev jag varför Sverige slits isär, nämligen till följd av ansvarslös politik, till följd av väldigt diffusa, verklighetsfrånvända idéer om hur vi ska hantera invandringsrelaterad problematik, segregation och så vidare. För att det är det som sker, och det har fortsatt ske. Och visst, man ska väl vara glad, herr talman, att fler, kanske till och med alla nu i den här församlingen, förstår att Sverige slits isär. Det är bra. Tråkigt att man inte förstod det innan det blev så här illa. Men det vi behöver, det är inte en Jimmy Åkesson som står här och säger vad var det jag sa. Det vi behöver är pragmatism. Det vi behöver i svensk politik är samarbetsvilja, samarbetsanda. Det vi behöver i svensk politik, det är att våga se framåt, att prata visioner, att prata om vilka visioner som vi vill bygga det här landet kring långsiktigt. Och där, herr talman, hoppas jag att vi kan lägga debatten under det år som är kvar till nästa val. Hur ska vi hålla ihop vårt land? Hur ska vi bryta segregation? Hur ska vi stärka tilliten? Hur ska vi stärka medborgarandan i det svenska samhället? Hur ska vi få de människor som har kommit från andra delar av världen till vårt land att faktiskt på riktigt bli en del av den svenska nationen? Det är den frågan allt handlar om, herr talman, långsiktigt. Jag hoppas att det är det debatten kommer att handla om framöver. Tack. Tack på Jimmy Åkessons anförande. På Jimmy Åkessons anförande har Stefan Löfven, Anna Kinberg Batra, Isabella Lövin, Annie Lööf, Jonas Sjöstedt, Jan Björklund och Andreas Karlsson begärt replik. Första repliken går då till statsminister Stefan Löfven, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Sverige behöver pragmatism, men vi behöver inte populism och extremism. I den här kammaren har Jimmy Åkesson ett antal gånger stått och pratat om sjukvård och pensionärer. Sanningen om Sverigedemokraternas politik är en helt annan. I Dagens Industri så presenterade Sverigedemokraterna sina skattesänkningsförslag 50 miljarder kronor. Det här är pengar som man skulle kunna lägga på de som behöver vård, på de äldre och alla som vi behöver investera i istället. Men ett av skatteförslagen som Sverigedemokraterna istället framhåller, det är att den som tjänar 100 000 kronor i månaden skulle få en skattesänkning med 46 000 kronor. Bland annat Jimmy Åkesson själv. Är det en bra ekonomisk politik? Undersköterskan som tjänar under 38 000 skulle inte få någonting alls med det här förslaget. Sverigedemokraternas prat om sjukvårdsreform och allt vad det nu kan heta, det är i själva verket en sjukvårdsbluff. Tack. Jimmy Åkesson, varsågod. Herr talman, vi, precis som de övriga partier i den här församlingen, presenterar ju vår politik och den sammanhängande politiken två gånger om året ungefär i samband med att riksdagen fattar beslut om budget. Det är där vi presenterar vår politik. Det gör vi inte i någon tidning eller så. Och jag vill återigen be Stefan Löfven att ta del av våra budgetförslag. Där framgår nämligen det som är vår politik. Men ja, alltså visst, alltså vi kan stå i den här kammaren och vi kan kasta skattehöjningar och skattesänkningar i huvudet på varandra. Skatt, det tar vi ju in för att vi ska kunna upprätthålla välfärden. Så är det ju. Men det är inte självklart så att ett högt skattetryck, världens högsta skattetryck, leder till världens bästa välfärd. Det är inte så. Vi sänker skatten för pensionärer. Vi sänker skatten för de som tjänar minst. Vi sänker skatten för små och medelstora företag. Stefan Löfven, det skapar jobb. Det ökar skatteintäkterna. Är det så fel? Varför vill du inte öka skatteintäkterna? Varför vill du inte sänka skatten för pensionärer? Tack. Tack. Statsministern, varsågod. Tack. Regeringen har påbörjat sänkningen av skatten för pensionärerna och kommer fortsätta tills den klyftan är borta. Det är bara det. Jimmy Åkesson, han vill ju stödja en regering som ska in med ett nytt jobbskatteavdrag. Det största i historien. Hur går det ihop? Före valet 2014, då sa Jimmy Åkesson att det är viktigt nu att vi sänker pensionärsskatten. Efter valet här i kammaren så röstade Jimmy Åkesson emot ett sådant förslag. Då föll det.
Annars hade pensionärerna kunnat få en sänkt skatt redan 2015. Det var ni emot. Före valet, då var ni också emot vinster i välfärden. Då tyckte ni var bättre att skattebetalarnas pengar gick till det de är avsedda för, vård och omsorg. Efter valet, då blev ni riskkapitalisternas bästa vän. Då var det något helt annat. Slutsatsen är, Sverigedemokraterna, de säger en sak och gör något helt annat. Man kan inte lita på Sverigedemokraterna. Det är ett populistiskt parti. Tack. Jimmy Åkesson. Herr talman, vi hamnar här varje gång. Kan du inte så här hålla dig till det som är sanning på riktigt någon gång? Måste du ständigt i din retorik skarva? Måste du slarva med sanningen varje gång? Kan du inte hålla dig till det som är på riktigt, det som faktiskt är sant? Det är en vädjan till statsministern, herr talman. När vi pratar om till exempel vinster i välfärden. Jag tycker att det är en viktig fråga. Jag tycker det är viktigt att skattemedel går till det som de är avsedda för. Och det gick vi till val på och jag är beredd att kämpa för det. Det betyder inte att jag också är beredd att ställa mig på Vänsterpartiets sida där man är motståndare till allt som är privat utfört och egentligen vill lägga ner det. Det är ju det som hela den utredning som regeringen har går ut på. Tvärtom, Stefan Löfven. Vi ska både se till så att vi höjer kvaliteten och att skattemedel används till det de ska användas till och låta mångfald gälla i välfärden. Tack. Tack. Nästa replik har begärts av Anna Kinberg Batra, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jimmy Åkesson stod här tidigare under debatten och tittade på samhällsproblemen. Jag tänkte att vi ska tala en stund om vad han gör åt dem och vad Sverigedemokraternas politik gör åt dem. Att ställa krav, att införa bidragstak, att införa integrationsplikt så att fler får jobb kan nämligen vara avgörande för det här landets utveckling. Då är det ju så här att idag finns det krav på att man måste vara beredd att söka jobb i hela landet om man har A-kassa. Jag vill skärpa det kravet så det gäller även de som har försörjningsstöd, men Sverigedemokraterna vill ta bort det. Dessutom vill ju Sverigedemokraterna höja bidragen och A-kassan för den som inte jobbar mer än något annat parti i denna kammare. Så jag undrar, varför är det så viktigt att satsa på bidragslinjen istället för arbetslinjen? Tack. Jimmy Åkesson, varsågod. Tack, herr talman. Jag tycker inte att bidragslinjen är någon framkomlig väg och det är heller ingen väg som jag står för. Däremot så tycker jag, för att ta det första exemplet, alltså låt oss säga att Sverige är ett väldigt avlångt land, vi har väldigt långa avstånd. Låt oss säga att man förlorar sitt arbete om man bor någonstans långt upp i landet och sen måste man då från dag ett söka jobb i Skåne. Alltså de konsekvenser som det får för människors familjeliv, för människors vardag, jag är inte beredd att ta dem direkt. Naturligtvis, långsiktigt måste man ju vara beredd att flytta dit jobben finns, det håller jag med om. Men inte som Anna Kinberg Batra vill, att man ska tvingas till det i princip från den allra första dagen. Jag tycker det är orimligt att man gör så. När det gäller A-kassan så är ju det Anna Kinberg Batra beskriver inte hela sanningen. Alltså jag tror på en generös omställningsförsäkring under en begränsad tid. Men med en förhållandevis snabb avtrappning för att skapa incitament för människor att gå in i jobb istället för att leva på A-kassa. Tack. Anna Kinberg Batra, varsågod. Tack, herr talman. Jimmy Åkesson, om det inte är hela sanningen, varför har ni då skrivit så i er egen budgetmotion? Det är därifrån jag tar exemplen. Man får välja. Antingen prioriterar man bidrag eller så prioriterar man arbete. Antingen ställer man krav på att den som lever av bidrag gör allt man kan för att bli anställningsbar. Eller så gör man det inte. Ni vill alltså minska de kraven. Och sen står det här och säger att det inte är någon framkomlig väg med bidragslinjen. Det går inte ihop. Det är det som skiljer oss åt. Antingen ser man ett samhällsproblem och försöker göra någonting åt det och har en plan för hur det ska gå till. Vågar prioritera sånt som ger resultat. Eller så står man bara här och klagar men gör inget, som Jimmy Åkesson. Tack. Jimmy Åkesson, varsågod. Herr talman, är det någon som har stått i den här kammaren i 3 år och klagat utan att göra någonting så är det Anna Kinberg Batra och hennes allianskollegor. Vi har gett er åtskilliga chanser att åstadkomma någonting här. Ni tar aldrig den chansen. Så det där tar jag inte åt mig. När det sen gäller, alltså, jag tror inte att det är så svart eller vitt. Det är möjligt att Anna Kinberg Batra lever i den här föreställningen att antingen så lever man på bidrag eller så jobbar man.
Men så är det ju inte. Människor kan ju hamna mellan två jobb till exempel. Och då tycker inte jag det är rimligt att bara för att man hamnar mellan två arbetstillfällen att man ska behöva sälja hus och bil och vad det nu är för någonting som man har. Utan då ska vi ha under en begränsad period en generös omställningsförsäkring så att människor kan ta jobb som de har kompetens för så att vi får en bra matchning på arbetsmarknaden. Men är man arbetslös under en längre period då ska det också ske en avtrappning i A-kassan. Hur Anna Kinberg Batra kan kalla det för bidragslinjen, det övergår mitt förstånd fullständigt. Jag tycker att det är en bra mellanväg för att inte skapa onödigt lidande och för att inte öka klyftorna i samhället ytterligare. Tack. Nästa replik har begärts av Isabella Lövin i Miljöpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Forskarna varnar för att klimatförändringarna går snabbare än vad man hittills har trott. För de flesta av oss är den naturliga reaktionen då att vi ska försöka göra någonting åt problemet och bromsa uppvärmningen innan det är för sent. Men det finns också ett annat sätt att hantera problemet och det är att förneka det. Låtsas som det inte finns. Så här uttryckte sig Sverigedemokraternas klimatpolitiska talesperson Martin Kinnunen i en klimatdebatt i höstas. Klimatforskningen är levande. Det finns många olika scenarier för temperaturen. Och vi kan inte säga säkert om det är mänsklig påverkan som driver temperaturökningen. Jag vill fråga Jimmy Åkesson. Vilka vetenskapliga studier stödjer ni er på när ni påstår att forskningen om temperaturökningen är levande? Tack, Jimmy Åkesson. Varsågod. Herr talman, här är ju det här svarta och vita igen. Alltså, jag menar att man måste kunna ifrågasätta regeringens prioriteringar utan att för den saken skulle anklagas för att förneka eller förringa det ena. Att jordens klimat förändras, det är ju helt, det vet vi. Det är vi helt överens om att så är fallet. Frågan är ju vilken insats ska Sverige göra i Sverige för att om möjligt förhindra detta jämfört med vad ska andra länder göra. Sverige släpper inte ut någonting nästan i jämförelse med andra länder. Vad är då rimligast? Att vi satsar i Sverige på att minska utsläppen till följd av att arbetstillfällen försvinner, till följd av att människor tvingas från landsbygd och så vidare och så vidare. Eller ska vi se till så att de länder som släpper ut mest också gör mest? Det tycker jag är den rimliga politiken. Tack. Isabella Lövin, varsågod. Ja, tack för klargörandet, Jimmy Åkesson. Tack, herr talman. Och det är ju glädjande att du, till skillnad från dina partikamrater, tror att klimatförändringarna är på riktigt. Men då är ju frågan, varför för ni en politik där ni fullständigt ignorerar klimathotet? Du säger att Sveriges utsläpp är så minimala, men så det resonemanget, det köper exempelvis inte Kaliforniens guvernör som har tagit ett eget ansvar för klimat och Parisavtalet och klimatförändringarna när USA nu lämnar Parisavtalet. Varje utsläpp har en lokal källa och det är heller mycket anmärkningsvärt att Sverigedemokraterna påstår att en omställning till ett förnybart och till ett klimatsmart samhälle skulle hota jobben när näringslivet och exportindustrin är av exakt motsatt uppfattning. Sveriges konkurrensfördelar handlar om att vi är miljömässigt avancerade och progressiva och har ett unikt starkt varumärke och har möjlighet att visa globalt ledarskap, och det ska vi göra. Tack. Jimmy Åkesson, varsågod. Herr talman, vi gör ju också väldigt stora investeringar i just forskning och utveckling. Till exempel, vilket jag menar är avsevärt mer effektivt än den miljöpolitik som regeringen bedriver. Men alltså, så bara för att klargöra. Alltså, om det kostar en 100 kronor att minska utsläppen i Sverige med en enhet. Det kostar 100 kronor. Så kostar det ett öre att göra det i Kina. Var gör vi det då effektivast, Isabella Lövin? Vad är mest effektivt? Det Isabella Lövin och regeringen säger i klimatpolitiken är att Sverige ska betala massor med pengar så att Polen, Bulgarien och andra länder ska kunna fortsätta släppa ut. Ja, det är inte effektiv politik. Det effektiva är att använda pengarna där de gör störst nytta. Och det är inte i Sverige. Det är inte på flygskatt. Det är inte att försvåra för människor att bo på den svenska landsbygden. Det är att vi bekämpar kolkraft i Kina, till exempel. Tack.
Nästa replik har begärts av Annie Lööf, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman, för bara några dagar sedan så spred Jimmie Åkessons absolut närmaste man, partisekreterare Richard Jomshof, en bild som beskrev religionen islam som en trojansk häst i krig mot västvärlden. Vi känner alla till historien om hur grekerna plundrade och söndrade, tog till våld för att tvinga befolkningen i Troja till underkastelse, tog kvinnor och barn som slavar. Sverigedemokraternas partisekreterare verkar alltså mena att religionen islam är vår tids trojanska häst. Han verkar mena att de läkare som är muslimer som varje dag räddar livet på människor i Sverige är ett hot. Han verkar mena att de lärare som är muslimer som varje dag lär våra barn att läsa och räkna i skolan konspirerar mot väst. Han verkar mena att de poliser som är muslimer och som varje dag gör sitt yttersta för att vi ska känna oss trygga egentligen lurar oss. Min fråga till Jimmie Åkesson är därför, vad grundas i denna analys på? Anser Sverigedemokraterna att religionen islam är en trojansk häst? Tack, Jimmie Åkesson. Varsågod. Herr talman, jag tror inte att vare sig min partisekreterare eller jag eller mina partiföreträdare tror att poliser eller läkare eller människor som har viktiga roller i samhället på olika sätt är ett hot mot det svenska samhället eller är någon slags trojansk häst. Däremot så är jag övertygad om att det i vårt land finns människor som inte har goda avsikter. Människor som har utnyttjat vår naivitet, har utnyttjat vår bristande ansvarstagande, som har utnyttjat det faktum att vi inte vill upprätthålla våra gränskontroller och så vidare för att ta sig in i Sverige, för att till exempel stjäla en lastbil och plöja ner i jättehög hastighet för Drottninggatan och meja ner människor och mörda människor. Det finns, och det finns inte bara en, det finns många sådana i vårt land. Och det de oftast har gemensamt, det är religionen. Det betyder inte att religionen är en trojansk häst, men det betyder att vi får inte vara naiva. Tack. Annie Lööf, varsågod. Herr talman. Ja, men nu var det ju just religionen islam som uppenbarligen var en trojansk häst. För att religiös fundamentalism ska vi bekämpa, islamism ska vi bekämpa. Sverige står inför stora utmaningar på det här området. Hemvändande IS-terrorister, personer som mördar i religionens namn eller hitresta terrorister. Det är ett hot. Hederskultur och religiös extremism ska bekämpas. Men lärare som undervisar våra barn och som är muslim, det är inte ett hot. Läkare som räddar liv på våra sjukhus representerar inte ett förtryck. Småföretagare som öppnar en ny butik, det är inte en samhällsfara. Och det var just religionen islam, Jimmie Åkesson, som dina partikamrater argumenterar för och sprider som jag frågar om. Så jag vill därför fråga Jimmie Åkesson, håller han med Richard Jomshof om att religionen islam är en trojansk häst mot väst? Tack, Jimmie Åkesson. Herr talman, det kan ju för sig vara upp till den enskilda individen, men jag tror inte att man blir läkare på grund av att man är muslim. Jag tror inte att man öppnar en affär med hänvisning till en viss religion eller så. Däremot, det som är gemensamt för många av de som ägnar sig åt terror i vår del av världen, det är att man hänvisar till just religionen islam. Det betyder inte att alla människor som har muslimsk tro är potentiella terrorister. Tvärtom, jag är helt övertygad om att de allra flesta människor som har denna tro är väldigt laglydiga, skötsamma, fina människor som vill väl och har goda avsikter. Men det finns och har funnits en enormt utbredd naivitet i det svenska samhället där man inte har förstått att det också finns människor som hänvisar till den här religionen, som har onda avsikter, som inte har förstått att när kulturer och värdesystem krockar så som har skett i det svenska samhället så får vi problem. Och det är det vi pekar på när vi lyfter den här frågan. Tack. Nästa replik har begärts av Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Jimmie Åkesson. Under den här debatten har vi flera tillfällen tagit upp problemen med kriminalitet och hur den ska bekämpas. Du nämner ofta kriminalitet samtidigt som du pratar om invandring. Men jag undrar, Jimmie Åkesson, om du är rätt person att prata om hur man ska bekämpa kriminalitet. Anders Forsberg har fått sluta i Sverigedemokraternas riksdagsgrupp. Brottsrubriceringen, grov förskingring. Kent Ekeroth sitter kvar. Brottsrubricering för åtalet, misshandel.
När du är på gruppmötet blickar du ut över människor som är dömda för misshandel, för stöld, för narkotikabrott, för häleri, för våld mot tjänsteman, etc. Är du verkligen rätt person att tala om hur man bekämpar kriminalitet? Tack, Jimmy Åkesson, varsågod. Frågan är ju retorisk, herr talman. Och jag tycker att nivån på debatten blir ganska låg när vi använder den här typen av enskilda exempel. Men det är en principiellt intressant frågeställning, tycker jag, på flera sätt. Är det till exempel Jonas Sjöstedts uppfattning att om du är en gång har gjort någonting brottsligt, det kan vara att man har missat bokföring eller det kan vara att man i en kommentar på sin blogg, den som någon annan har skrivit, blir dömd för någonting, för tal eller vad det nu kan vara, vilket är fallet. Om det nu är så att man någon gång har gjort det i sitt liv, ska man då aldrig någonsin mer få prata om politik? Har man då ingen trovärdighet att prata om att brott i samhället måste bekämpas? Är det Jonas Sjöstedts inställning? Därför att min inställning är, herr talman, att när man är dömd för ett brott, man har avtjänat det straff man får, då är man en medborgare lika mycket värd som Jonas Sjöstedt och jag. Är inte det Jonas Sjöstedts uppfattning? Tack. Jonas Sjöstedt, varsågod. Herr talman, den här frågan är inte retorisk. Den handlar om din riksdagsgrupp. Den handlar om vilken sorts parti Sverigedemokraterna är. Stöld, narkotikabrott, misshandel. Samtidigt som du gärna, ofta, i svepande ordalag pekar ut stora grupper av svenskar, nämner kriminalitet i samma andetag, trycker på dem en bild av att de ska misstänkas. Du pratar om kriminella gäng. Men vad är det du ser när du går på din egen riksdagsgrupps möten? Vad är det du ser då? Och för mig handlar det här om trovärdighet. Ja, jag tycker att när man har tjänat sin straff ska man få ett ny chans. Men det här handlar om Sverigedemokraterna som parti. Varför är det just hos er som kriminaliteten är så överrepresenterad? Vad beror det på, Jimmie Åkesson? Och hur påverkar det din trovärdighet när du anklagar andra i svepande ordalag för att vara kriminella? Tack, Jimmie Åkesson. Varsågod. Herr talman, jag anklagar ju kriminella för att vara kriminella. Sen anklagar jag Jonas Sjöstedt och hans kompisar inom de 7 övriga riksdagspartierna här för att inte ha gjort tillräckligt, för att inte göra tillräckligt för att bekämpa kriminalitet. Det är det jag ägnar mig åt. Och jag hävdar att jag är trovärdig där. Jag hävdar att jag är mycket mer trovärdig än någon annan här. Därför att jag pratade om det här innan det var så illa som det är nu. Det gjorde jag. Men Jonas Sjöstedt är inte trovärdig i detta. Du är inte trovärdig, Jonas Sjöstedt, i att man förtjänar en andra chans och så vidare. Därför att du, trots att vissa av de här sakerna du tar upp, det hände tror jag på 80-talet. Ändå står du här 20, 25, 30 år senare och lyfter detta i Sveriges riksdag. Det betyder att du straffar de människorna igen som för tiotals år sedan har avtjänat sitt straff. Ångrat sig, gjort bot och bättring och så vidare. Så står du här idag och säger att de är inte lika goda medborgare som jag. Det tycker jag är riktigt, riktigt dåligt, Jonas Sjöstedt. Tack. Nästa replik har begärts av Jan Björklund, Liberalerna. Varsågod. Talman, jag läser i en tidning om lilla Selma. Hon är 4 år. Hon har en grav hjärnmissbildning och kan inte röra armar och ben. Hon kan inte prata och inte äta själv och hon får epileptiska anfall. För att kunna leva så behöver hon tillsyn och hjälp. Och det har hon och föräldrarna fått genom assistansreformen, LSS-reformen, som genomfördes på 90-talet på mitt partis initiativ. Nu genomförs stora neddragningar i den här reformen på regeringens uppdrag. Det gör att många funktionshindrade är förtvivlade idag över de hot som läggs. Men när jag läser Sverigedemokraternas budget så tycker ni att regeringens neddragningar är för försiktiga. Ni vill dra ner ytterligare ett par miljarder på LSS-reformen i ert budgetalternativ som skulle få ännu mycket värre effekter än de som regeringen nu åstadkommer. Min fråga till Jimmie Åkesson är, varför vill ni skära ner på samhällets allra mest utsatta? Tack. Tack. Jimmie Åkesson, varsågod. Herr talman, den här frågan har Jan Björklund ställt till mig tidigare. Och då har jag förklarat att det är inte så. Tvärtom. Och jag har också förklarat varför jag personligen brinner väldigt mycket för det här. Vad som är ett faktum, och det är det jag menar också, och Stefan Löfven har samma problem som Jan Björklund här, att man kan inte läsa en budgetpost i en budget.
Man måste ju se helheten. Vi har då låtit riksdagens utredningstjänst beräkna vad de ekonomiska konsekvenserna skulle bli. De ekonomiska positiva effekterna av vår invandringspolitik. Det vill säga att det kommer färre människor till Sverige. Färre människor är då i behov av välfärd. Och sen har riksdagens utredningstjänst räknat på detta och presenterat för oss en besparing inom olika typer av välfärd. Det är ju ingen besparing per capita. Det betyder inte att Selma får mindre personlig assistans. Det betyder bara att det kommer finnas ett mindre behov av personlig assistans totalt sett, därför att det finns färre människor i Sverige som är i behov av personlig assistans. Det är det som är förklaringen till detta, Jan Björklund. Tack. Jan Björklund, varsågod. Herr talman, det är riktigt att jag har ställt den här frågan till Jimmy Åkesson förut, och jag fick ett lika otydligt svar då. Därför är det ju därför jag ställer frågan på nytt. Det är ju helt obegripligt svar. De här människorna finns ju här i Sverige. Att du vill ta emot färre i framtiden, det må vara. Men nu har vi ju de här i Sverige. Och det har ju den, och ska de få den här hjälpen så kostar det ju pengar. Att ha assistenter dygnet runt kostar mycket pengar. Assistansreformen är en ganska kostnadskrävande reform. Det är därför som regeringen skär i den, såklart. Men jag menar att det är värt det. För den här gruppen är den mest utsatta gruppen vi har i vårt samhälle. Och det är värt den ökade frihet de här individerna får. Är värt den kostnaden. Men det du säger är ju att för att ni vill minska det här invandringen i framtiden, så ska vi skära ner för dem som har de här assistansen nu. För ni, ja men Jimmy Åkesson, i december tryckte du på knappen här vid riksdagen i voteringen för att skära ner omedelbart. Det skulle skära ner 1 januari i år, i december. Hur många skulle du utvisa under den tiden? Det hade ju inte gått. Du vill ju skära ner för de som har hjälp nu. Försök inte att bluddra bort det här genom att säga att det är någonting i framtiden. Det är ju här och nu du vill göra stora nedskärningar i LSS-reformen. Slutreplik. Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja. Tack, herr talman. Men Jan Björklund måste ju fullständigt missförstå hur... Alltså... Det är inte så att inte under nästa år kommer att tillkomma människor som är i behov av personlig assistans. Det kommer det att göra tyvärr. Med vår politik så kommer det att tillkomma färre eftersom invandringen är lägre. Det är den enkla förklaringen. Det är inte jag som har suttit på kammaren och räknat på det här. Det här är riksdagens utredningstjänst som har räknat på detta åt oss och kommit fram till detta. Sen är det, Jan Björklund talar om neddragningar på 2 miljarder, tror jag Jan Björklund sa. Det är alltså under en lång budgetperiod. Det här handlar ju om, jag tror första året, om ett par 100 miljoner eller någonting sånt i en verksamhet som kostar 10-tals miljarder. Så det är en väldigt, väldigt beskedlig sak som är en direkt följd av att vi för en mer ansvarsfull politik. Sen håller jag med Jan Björklund om att det är väldigt, väldigt viktigt att vi slår vakt om den här personliga assistansen och möjligheten till det. Där tycker jag till exempel att vinstutredningen är en viktig fråga, därför att väldigt många är beroende av privata alternativ. Tack. Därmed är detta replikskiftet avslutat, och vi övergår till nästa års replik till Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Ja, tack, herr talman. Jag har också tittat lite grann i Sverigedemokraternas budget. Jag har hört Jimmy Åkesson uppmana till att titta på Sverigedemokraternas budget och även helheten. Och jag ser ett ganska omfattande strösslande med skattebetalarnas pengar. Vi kristdemokrater ser problem med personer som inte kommer in på arbetsmarknaden. Men vi tycker inte att det är rimligt att skattebetalarna ska ta hela kostnaden för dem som ska kunna få jobb. Det Sverigedemokraterna föreslår är dyra skattesubventioner och så faktiskt är orättvisa mot andra grupper. Dessutom inbjuder så stora subventioner som Jimmy Åkesson föreslår närmast till, det leder till närmast till fusk. Vi kristdemokrater föreslår introduktionsanställningar som rätt och slätt innebär att man ska kunna anställa i företag utan något krångel eller byråkrati och sådär till 75% av ingångslönens kostnad. Det är mer effektivt. Det är enklare och det är billigare, och dessutom är det betydligt lättare för de företag som vill anställa, och det ger möjlighet för de som vill komma in på arbetsmarknaden att ta ett första steg in. Varför är inte Jimmy Åkesson beredd att stödja en sådan ordning? Tack. Replik, Jimmy Åkesson. Varsågod. Herr talman, jag ska vara helt ärlig, så att jag förstod inte riktigt vad det är som anförs här och Andreas Karlsson syftar på. Men min huvudkritik mot den borgerliga regering vi hade i 8 år, det är just detta med subventionerade anställningar. Alltså att staten går in och betalar löner och lönekostnader för vissa grupper för att de ska, då, som det heter, komma in på arbetsmarknaden och sådär.
Därför att dels så är det diskriminerande mot den införda delen av befolkningen. Men det har också visat sig vara väldigt ineffektivt. Alltså det ledde inte till särskilt många riktiga jobb, utan det blev inte bättre. Sen kan ju Andreas Karlsson och Kristdemokraterna och de övriga borgerliga partierna byta namn på de här ineffektiva reformerna och säga att nu har vi tänkt om, nu ska vi göra någonting nytt. Men i själva verket gör man inte det. I själva verket är det precis samma sak. Jag tror på riktiga jobb, inte låtsasjobb. Tack. Slutreplik. Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Det är därför det blir så märkligt, herr talman, när Sverigedemokraterna visserligen lägger ner nystartsjobben, det är det ni gör. Sen pytsar ni ut de pengarna på andra saker som ni inte ens beskriver i er budget vad det handlar om. Men en del handlar om att ta bort arbetsgivaravgifterna för de lärlingstjänster ni har under många, många år. Och ni tar bort skatten för inkomster upp till 12 500 kronor per månad. Vilket innebär att de som tar första stegen in på arbetsmarknaden helt och hållet skattesubventioneras. Ni byter namn. Ni fixar och trixar er budget, men det är inte genomförbart. Vi vill ha riktiga jobb. Vi vill ha introduktionsanställningar. Att vilket företag som helst ska kunna anställa utan att gå till Arbetsförmedlingen, utan att behöva fylla in något papper. Anställa till 75% av kostnaden. Det blir enklare, det blir billigare, det blir mer effektivt, det blir bättre för företagen. Men det blir framförallt mycket, mycket bättre för den som idag står utanför arbetsmarknaden och som ska ta första steget in på arbetsmarknaden. Det blir mycket, mycket bättre än Sverigedemokraternas pusslande och trixande i sin budget som inte är genomförbart, herr talman. Tack, slutreplik. Jimmie Åkesson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, man blir lite förvånad ändå när man lyssnar på borgerligheten här idag. Och det är apropå strösslande och förvirrade argumentation och sådär. Men alltså, om jag uppfattar Andreas Karlsson rätt så föredrar han alltså att staten ska ge bidrag till företag för att de ska anställa människor istället för att människor får lägre skatt på de första kronorna man tjänar. Och det förstår jag inte. Därför att det är det vi vill göra. Jag vill sänka skatten för de som tjänar allra minst. Jag vill sänka skatten på så vis att de som tjänar allra minst, de ska få mer över i plånboken så att de dels blir mer intresserade av att faktiskt ta det här första jobbet, det skapar incitament, men också naturligtvis så blir ju arbetsgivaren mer intresserad av att anställa dessa människor. Det menar jag är vägen att gå, inte att ge arbetsgivare bidrag, subventioner för att anställa vissa enskilt av staten utvalda grupper av människor. Det tycker jag är riktigt dålig politik.